inte zooma. Här, man kan inte zooma med den här. Hallå? Är ju zooma man? Ska jag filma lite kort? Rappa! Filma med mobilen, ta kort med kameran och sätt den nu. Hur zoomar man med den här mobilen? Du ska filma med den där då? Men hur zoomar man? Jag håller på att filma. Jag zoomar inte, skit. Jag kommer inte säga något. Är det alla? Vi vill ha det idag. Jag kan inte stå så här en halvtimme.